Den här videon handlar om REST, om en introduktion till REST-arkitektur. Och ett mycket vanligt sätt att använda en REST-arkitektur är ju en webbapplikation med client-side rendering, så därför ett par ord om det också. Så vad vi ska titta på är helt enkelt just de här områdena, framförallt REST eller Representational State Transfer som det egentligen betyder då. Och också några ord om client-side och server-side rendering. Så REST används ju ofta som någon sorts synonym för ett API, för att beteckna ett API som vi publicerar på webben. Men egentligen så är REST en hel arkitektur eller en arkitekturell paradigm eller princip eller vad vi ska kalla det. Så REST, att ha en REST-arkitektur innebär att en viss uppsättning principer följs. Och det är just det som definierar REST. Nämligen de här principerna då. Så nu listar jag bara principerna här och går inte igenom dem eller förklarar dem inte i någon större utsträckning. Utan det kommer vi att göra. Sen kommer vi gå igenom dem en och en och förklara dem istället. Så första principen är addressable resources. Alla resurser, alla objekt eller vad vi ska kalla dem har en adress. Det andra är uniform constrained interface. Det finns... Vi är inte fria att uppfinna operationer hur som helst, utan det finns, vi använder enbart befintliga operationer. Och vad det betyder kommer vi till snart då. Representation oriented, som betyder att modellen, vi kan säga att det betyder att modellen finns i vyn. Inte hela modellen, men relevanta delar av modellen finns i vyn. Det betyder ju inte att vi ska göra affärslogiken i vyn, men den finns representerad i vyn, modellen. Dess tillstånd. Tillståndslös kommunikation är just det. Servern, eller vad vi ska kalla det som anropas, sparar inget tillstånd om klienten eller den som anropar. Och hypermedia as the engine of application state. Tillståndet sparas i mediet, i det som skickas. Alltså, ärligt talat. Fast jag har undervisat och försökt förklara REST, jag vet inte hur många gånger, tycker de här principerna, jag undrar om de är jättelistigt formulerade eller om det är jag som har något stort problem. Jag blir aldrig riktigt, riktigt klok på vad som är vilken princip, men det är ju här egentligen heller inte jätteviktigt kanske. Det viktiga är ju att principerna tillsammans målar upp en bild av hur vi vill att REST-arkitekturen ska funka och vad vi vill åstadkomma med den, vilket som är dess fördelar. Så om vi totalt sett har en REST-arkitektur så är vi ju nöjda, eller hur? Det spelar ingen roll om vi hänför en viss egenskap till en viss princip eller en annan princip. Jag tycker de går i lite varandra, de här principerna. Okej, det var en parentes. Det här är i alla fall definitionen av REST. Uppfyller vi de här principerna så har vi en REST-arkitektur. Okej, så nu ska jag gå igenom de här principerna då. Så den första var ju addressable resources. Så med resource här så betyder det en abstraktion som hanteras av applikationen. Jag kallar det en entitet eller en abstraktion. Vi skulle i ett objektorienterat program skulle vi kanske säga en klass i modellen. Om vi som exempel så har jag nu det här ett chattprogram och det finns ju också ett chattprogram på kursens sida i Canvas som exempelapplikation på en REST-applikation med client-side rendering. Okej, så en typisk abstraktion i ett chattprogram är väl ett meddelande eller en användare. Och den här principen säger då att alla sådana abstraktioner måste vara adresserbara. Alltså de måste ha en unik adress, en URI. Och om vi har en webbapplikation så betyder det att URI:n är en URL då. Så skillnaden mellan en URL är ju ett ID som innehåller ett protokoll och en URI är ju alla ID:n oavsett om de innehåller protokoll eller inte. Så en URL är också en URI. Alla resurser är adresserbara om i fallet av en webbapplikation, om alla resurser, alla abstraktioner går att nå via en URL,
så betyder ju det att vi kan länka, alltså skapa länkar i till exempel i ett HTML-dokument till alla resurser då. Och det är just det som är poängen med den här principen, att det ska gå att bädda in adressen till vilken resurs som helst, och då blir det ju, och då går att klicka inom citationstecken, men alltså komma åt den resursen via den länken då. Så som ett exempel här då på att resurser är adresserbara. Så det här är ju ett JSON-dokument som representerar chattmeddelanden då. Allting finns i ett objekt som börjar där och slutar där. Och det finns en array som börjar där och slutar där. Och arrayen innehåller två objekt. Det där objektet och det där objektet. Och vart och ett av objekten symboliserar ett meddelande då. Meddelandena har lite egenskaper här, attribut, i meddelandets ID, själva meddelandet, om det är borttaget och i så fall när och vem som skrev det. Och den adresserbara resursen där, det är ju författaren, alltså den som skrev det. Så här är ju ett ID som också är en URL av författaren till det här meddelandet då. Och då kan vi ju skicka ett request till den här URL:en för att få information eller göra någonting med författaren till meddelandet då. Så det var den principen. Nästa princip, a uniform constrained interface, betyder att vi inte är fria att hitta på metoder på de här abstraktionerna själva, utan vi får enbart använda de metoderna som finns i kommunikationsprotokollet. Och i kommunikationsprotokollet, om vi pratar om webb-API:er i alla fall, är ju HTTP, men notera här att även fast det typiska exemplet och det som vi kör här också på REST API är just webbaserat, alltså HTTP, så är det själva REST säger inget om HTTP, det är bara ett bra sätt att använda REST-principerna. Okej, men om kommunikationsprotokollet nu är HTTP, så är de viktiga metoderna som kommer användas i REST API här är GET, POST, PUT och DELETE. Och det betyder att det är bara de som vi får använda då. Vi är inte fria att hitta på nya metoder, utan det här är de metoder vi får använda. Post används för att skapa en resurs. Get används för att läsa en resurs eller flera. Resurs, alltså abstraktion, som till exempel meddelande eller användare i chattprogrammet. Put används för att uppdatera en resurs. Och delete används för att ta bort en resurs. Så det är de metoder, och det är de typiska CRUD, create, read, update, delete, det är det som vi behöver på en abstraktion, så typiska metoder helt enkelt. Och ja, notera att det är det här de ska, okej, delete för att ta bort, inte så konstigt, get för att läsa, inte så konstigt, det finns vissa former av förvirringar kanske vi kan säga mellan post och put. Men det typiska är att post används för att skapa en resurs och put används för att uppdatera en resurs. Egentligen så är väl kriteriet att post ska användas om resursen inte har en adress och put används om resursen har en adress. Men då blir ju det här det typiska fallen att om vi ska skapa något nytt så har ju det nya ingen adress, och då blir det post vi måste använda för att skapa det rimligtvis. Och grejen här är ju att post är inte idempotent. Alltså vi kan de andra get, put och delete kan vi köra flera gånger utan problem på samma, alltså om vi upprepar samma meddelande så kommer det inte att få några oönskade effekter. Läser vi, ja, vi läser den fler gånger, det ändrar inget på servern. Put, uppdaterar vi den, säger vi att en användare i chattprogrammet har bytt adress, skriver in den nya adressen många gånger, ändrar ingenting. Delete, ska jag ta bort ett meddelande, det blir inga problem om jag tar bort det många gånger. Post, om vi skapar ett nytt meddelande, skapar jag det många gånger, då blir det ju många nya meddelanden. Så post är den som inte är idempotent, alltså som inte går att köra om flera gånger utan att det blir oönskade effekter. Och det är det som gör skillnaden mellan hur vi använder post och put. Okej, men det här är de metoder som vi får använda på våra abstraktioner då. Varför är det bra då?
Jo, det är ju därför att då vet vi ju direkt vad som kan göras. Har vi bara en URL, alltså en adress till en resurs, så vet vi direkt vad som går att göra med den resursen. Jämför med till exempel vadå, RMI eller ett web services interface där vi måste definiera någon form av vi måste ha någon sorts definition i sådana fall av vilka metoder som finns. Det är poängen här är att vi slipper skriva ett interface eller någon form av fildata som definierar vad som går att göra med resurserna. Utan det är inbyggt i själva protokollet. Vi vet direkt vad som går att göra med resurserna och implementationen av det finns direkt i HTTP. Så vi slipper hela problemet med att definiera metoder på de här abstraktionerna, klasserna eller vad vi vill kalla dem. Utan ja, det är de givna, CRUD, Create, Read, Update, Delete. Så eftersom vi har ett färdigdefinierat interface har vi inga problem med kommunikation mellan klient och server, utan alla existerande HTTP-klienter och HTTP-servrar kan ju kommunicera över HTTP med hjälp av de här metoderna. Skalbarhet, eftersom vi an använder, eftersom HTTP är byggt för att kunna hantera cachning med hjälp av de här metoderna, så kan vi när vi använder dem, hantera cachning också. Och det gör ju vår applikation skalbar. Det är fantastiskt att vi får tillgång till allting hos HTTP som är ett mycket moget och välutvecklat protokoll vad gäller till exempel cachning. Ja, som jag var inne på förut, vi har inga problem med att skicka om meddelanden om vi använder IDEM-metoder som är IDEM-potent och vi vet vilka som är det. Det är ju i det här fallet, av de fyra vi nämnde så är det alla utom post. Okej, så det var den principen då. Så nästa principen är att representation-oriented, säger vi, representationsorienterad, som betyder att hela representationen, eller objektet, eller modellen, eller delar av modellens tillstånd skickas i meddelandet. Alltså inte hela, behöver inte vara hela modellen, vi kan ju ha en jättemodell som föreställer, som av ett komplext system, men alla relevanta delar av modellen för den här operationen skickas i varje meddelande, inte fragment av objekt till exempel. Ja, och den representationen av objektet skickas ju då över HTTP i bodyn av ett HTTP-request eller response, beroende på vilket håll vi ska skicka meddelandet. Formatet kan ju vara till exempel JSON, men vi är inte bundna till ett visst format. JSON används ofta, men vi är fria. REST säger ingenting om formatet. Tvärtom säger REST att vi är fria att välja format. Och i vilken typ av format vi har specar vi med headern content type i HTTP. Så till exempel application JSON som värde av headern content type. Ja, betyder ju att bodyn innehåller JSON. Och bodyn ska ju då som sagt innehålla hela objekt. Olika klienter kan ju använda olika format. Eftersom vi är fria att välja format så kan vi klienten kan ju be om att få modellen i ett visst format. En kanske vill ha den i JSON, en annan kanske vill ha den i HTML och en tredje vill ha den i något annat format. REST tillåter, eller inte bara tillåter, det är en princip i REST att klienten ska kunna välja i vilket format den vill ha representationen av modellen. Okej, så nästa princip, tillståndslös kommunikation. Som betyder att servern ska inte komma ihåg något data relaterat till klienten, utan allt data som behövs för varje request ska skickas med i det requestet. Och det betyder ju att om vi har en serverkluster så kan vi skicka alltså så blir inte en viss nod i serverklustret blir inte bunden till en viss klient, utan varje request från klienten kan gå till vilken nod som helst i serverklustret. Och det är ju jättebra för det ökar ju skalbarheten då. Okej, så det var tillståndslös kommunikation då. Och den sista principen då med det krångliga namnet, Hypermedia as the engine of application state. Så i min tolkning i alla fall av restprinciperna så knyter vi ihop det lite här då. Okej, så alla resurser är adresserbara och det betyder att deras ID kan bäddas in i representationen. Alltså ID betyder en adress där vi kan nå dem, en fysisk, ska vi säga, inom citationstecken adress. Något sätt att faktiskt skicka ett request till dem. Och dessutom så hade vi constraint interface som betyder att vi vet vilka metoder vi har på dem. Och representation oriented som betyder att vi lägger in
representationer av hela objekt i vyn eller det medie som används för att skicka information mellan klient och server. Så det här betyder ju att vi har referenser. Länkarna till resurserna. Det betyder att vi har metoderna, det begränsade fördefinierade interfacet. Och det betyder att vi har hela objekt. Ja, vart är vi, syns det vart vi är på väg? Vi har objekt, vi har metoder och vi har referens till objekt. Vi är på väg mot objektorientering, eller hur? Vi har hela objektgrafer i meddelandena som skickas mellan klient och server. Till exempel kan vi se här. Här har vi ett meddelande eller en body i JSON då, som är ett request eller ett response och består av ett chattmeddelande. Ja, det var ju det exemplet vi såg förut då. Det har ett ID där själva meddelandet vet om det är deletat eller inte och vem som skrev det. Ja, just det. Det är de sakerna. Och det har metoderna. Get, post, put och delete. Så här har vi alltså, som jag var inne på förut, vi har objekt. Jag skriver upp dem igen. Vi har objekt. Vi har objektet har attribut. Vi har metoder. Och vi har referenser till andra objekt. Referenser. Så det är ju helt enkelt objektorienterad HTTP. Det är det vi har byggt med hjälp av REST. Och det får man ju säga ganska kraftfullt och intressant. Så det här är bra att ha i minnet. Om vi nu gör ett REST API med client-side rendering, så tänk på då att det här är vad vi faktiskt bygger. Och tänk på att det är det som är målet med API:et. Målet med API:et är inte i första hand att kunna använda client-side rendering. Det kanske är fel att säga. Det är klart, målet är att kunna använda client-side rendering, men vi ska bygga API:et efter de här principerna, för det är då vi verkligen kan använda client-side rendering på ett bra sätt. Och då har vi också andra möjligheter att använda API:et för andra syften. Så kom ihåg att med hjälp av de här principerna så bygger vi objektorienterad HTTP. Och det ger alla de här fördelarna som vi nu har gått igenom. Okej, så det var REST det. Och det var ju huvudsyftet med den här presentationen då. Men jag tänkte också säga några ord om client-side rendering kontra server-side rendering. Det här är nog repetition för de flesta, antar jag. Men ändå några korta ord här. Så server-side rendering är ju det som har varit traditionellt, ska vi säga, sedan webbens barndom. Att hela webbsidor laddas med varje request. Varje gång användaren klickar på en länk eller någonting så skickas ett request till servern och servern skickar ut all HTML för nästa sida. Och CSS och JavaScript och vad som krävs, bilder och allt. Med server-side rendering då så är dynamisk data inkluderas på servern då innan svaret skickas ut till klienten. Ja, det är det som kallas server-side rendering då. Hela vyn, alltså hela HTML-dokumentet inklusive data och allting renderas på servern. Och det kan ju vara bra, server-side rendering, om hela sidans innehåll faktiskt måste ändras. Alltså om hela HTML-vyn totalt byter utseende. Ja, då kan vi ju lika gärna... Okej, men då kan man i alla fall se en poäng med att skapa HTML-koden på servern, kan vi säga. Nu är det väldigt sällan fallet att vi byter hela sidan. Även om hela sidans huvudinnehåll skulle bytas så har vi säkert lite menyer och headers och footers och grejer som inte byts i alla fall. Men där är det i alla fall resonemanget bakom server-side rendering då. Okej, alternativet här då är client-side rendering som betyder att HTML-koden genereras hos klienten av ett JavaScript-ramverk som körs i browsern eller en JavaScript-applikation som vi har skrivit som använder JavaScript-ramverket och som körs i browsern. Och det enda som behöver hämtas från servern vid varje request då är datat. Det nya datat som nästa vy ska innehålla. Egentligen är det inte ens säkert att vi behöver hämta data, för vi kan ju i request till servern så kan ju klienten gissa vilket data som kommer i kommande vyer och hämta mer data än det som behövs exakt för nästa vy. Så det kanske inget request alls behövs till servern även om vi hämtar data då.
Även om nästa visar nytt data, menar jag. Och en sån applikation kallas då ofta single page application, eftersom den endast innehåller en HTML-sida, och sen så byter vi med hjälp av JavaScript och i browsern innehåll i den enda HTML-sidan. Fördelar med de olika här då. Fördelen med SSR kan ju vara att det är bättre för sökmotorer. Kan vara lite, eftersom med client-side rendering så har ju inte varje HTML-sida en unik adress. Det finns lite tricks för att åstadkomma det, men det är lättare att åstadkomma adresserbara HTML-sidor med server-side rendering i alla fall, vilket kan vara bra för, eller kan vara, är bra för sökmotorer. Första sidan laddas snabbare med server-side rendering än med client-side rendering. Alltså när användaren först kommer till den här sajten så går ju första laddningen snabbare med server-side rendering. För med client-side rendering så ska vi läsa ut hela JavaScript-appen i första requestet. Om sidan verkligen inte har något dynamiskt alls, utan varje sida är unik och statisk, då har vi ju ingen speciell vinst med client-side rendering. Åtminstone inte prestandamässig vinst. Som sagt så är det kanske inte jätteofta fallet, men det är ändå värt att beakta att om så är fallet så får vi ingen prestandavinst med client-side rendering. Fördelar med client-side rendering då är ju att vi har tillgång till hela det här JavaScript-ramverket för att generera användargränssnittet, vilket gör att eftersom det finns så mycket resurser där så blir det lättare att göra ett tjusigare användargränssnitt normalt. Det är klart det finns ramverk för servern också, men ja, nu hamnar man i en hopplös diskussion här om vilka ramverk som är bäst. Men jag tycker väl man lite slarvigt och lite generellt kan säga att det är lättare att göra ett snyggare användargränssnitt med client-side rendering. Det blir mer JavaScript och mindre HTML kan man säga. Snabbare rendering har vi definitivt med client-side rendering efter det första requestet. När vi väl har fått ut hela appen till browsern så går det mest att göra lokalt i browsern utan några request, några nätverksanrop till servern, och det är ju förstås snabbare då. Yes, så det var lite om jämförelse mellan server-side rendering och client-side rendering. Okej. Några ord om mönstret MVVM, som betyder Model View View Model. Så det har ju exakt det syftet som client-side rendering har, och därför är det värt att säga några ord om det. Nu är det inte så att vi direkt bygger en MVVM-struktur själva kanske, för om vi kör client-side rendering så kör vi ju något JavaScript-ramverk på klienten, och det kommer ju att ha att använda MVVM, nämligen en vy och en modell hos klienten. Och sett hur tydligt vi ser vyn och modellen så finns de ju där på klienten i det JavaScript-ramverket. Men då är det ju bra att förstå att det här är tanken bakom hur ramverket fungerar. Det är också bra att komma ihåg att på servern så har vi de traditionella lagren. Det är inte så, man ser ibland lite missförstånd att det här är ju vy-modellen då. Modellen på vyn alltså, att den på något sätt skulle ersätta, jag vet inte, kontrollen eller någonting på servern. Så jag tror många, eller åtminstone ibland kan man tänka sig, se att en person har tänkt sig en MVVM ungefär så här någonting. Men det är ju faktiskt inte riktigt sant, eller kanske inte alls sant snarare. För vi måste ju komma in någonstans på servern. Nu vet jag att det finns en många olika sätt att namnge lagren på servern. Många ramverk kallar det här för kontrollen, och inget fel i det, absolut inte. Det är inte lagrens namn som är det viktiga, utan det viktiga är dess funktionalitet. Men oavsett hur vi namnger lagren och exakt vilka lager som finns, så har vi ändå funktionaliteten på servern. Vi har något lager som sköter kommunikation, och vi har någon sorts modell, och vi har förmodligen någon sorts abstraktion däremellan också. Beroende på hur komplex servern är då. Men vi har fortfarande lagerindelningen kvar. Den traditionella, även om det inte ser ut exakt så här, lagerindelningen finns kvar på servern. Yes, så vi har ju då vy-modellen. Det var ju som
Det var ju som sagt den här. Och det syfte är att spara ett snapshot av modellen, av delar av modellen kan vi säga. Alltså i en viss punkt i tiden så ser modellen ut på ett visst sätt. Eller det som är relevant för just den här klienten av modellen ser ut på ett visst sätt. Och det sparas då i vy-modellen här. Den alltså. Och då kan ju klienten ladda direkt ifrån den utan att göra något nätverksanrop alls till servern. Vilket förstås är en stor prestandavinst. Det går ju också bra att klienten uppdaterar data lokalt i sin vy-modell. Och sen kan ju användaren fortsätta att jobba med klienten och så asynkront så skickar JavaScript-ramverket hos klienten det nya tillståndet till servern. Så då kommer ju leda till att servern och klienten har lite olika uppfattning om det aktuella tillståndet tills det har kommit fram till servern, det nya tillståndet. Men det kanske inte gör någonting. Det beror ju på applikation förstås. Om det inte gör något så kan det mycket väl få vara så. Ofta gör det ju ingenting om servern. Alltid kommer ju tillståndet med en viss fördröjning till servern eftersom ett nätverksanrop måste göras. Ja, okej, det går att gå in i långa resonemang om det, men det låter vi bli med nu. Så tillståndet finns här då i modellen hos klienten. Och klienten med hjälp av JavaScript-ramverket kommunicerar med servern. Och sen ska ju vyn då alltid reflektera det här nya tillståndet. Servern kan ju också skicka push-meddelanden till klienten. Okej, men oavsett hur datat kom dit så ska ju skärmen här, alltså vyn, alltid reflektera tillståndet då, hos modellen. Och för det används ju typiskt observer-mönstret då. Vilket ju finns inbyggt i det JavaScript-ramverk vi använder. Men det är ändå intressant att notera att det är en typisk tillämpning av observer-mönstret. Och det är ju själva idén med hur en client-side rendering-app funkar. Så därför är ju mönstret MVVM mycket använt. Och det blir ju någon mån inbyggt i ramverket, men det är ändå intressant att ha liksom klart för sig att det är så här tanken är och det är så här det funkar. Okej, jag tror Ajax är ganska bekant för allihop kanske, men jag kör ändå en liten kort. Några korta ord om Ajax, den som inte är intresserad kan ju stanna videon här helt enkelt. Så Ajax är ju den teknologi eller vad vi ska kalla det som används typiskt i client-side rendering för att ladda ut data. Det kanske var fel sagt. Det är en av möjligheterna i alla fall. Det finns ju många andra möjligheter också som till exempel WebSockets. Okej, men Ajax är en vanlig metod. Och Ajax är ju egentligen ingenting nytt. Nej, det har funnits sedan urminnes tider, men inte ens när det kom så var det någonting nytt. Utan det är bara en kombination av teknologier som redan fanns då, som till exempel JavaScript, HTTP och XML används ju sällan nu för tiden. Det är ju JSON som används, men XML finns ju med i namnet, Asynchronous JavaScript and XML. Och det var ju för att när det kom så använde man XML för att skicka data istället för JSON. Så inga nya språk, inga nya taggar för HTML eller något sånt där. Utan egentligen Ajax-specen är ju en spec av ett objekt som heter XML HTTP request och som används för att i JavaScript programmatiskt skicka HTTP request till servern. Eller skicka HTTP request helt enkelt. Såklart går de till en server. Så hur funkar det? Kom ihåg då att ett Ajax-anrop är ju ett helt vanligt HTTP-anrop. Så vid första anropet här, det här är det första anropet som görs. Då laddas hela sidan ut, inklusive JavaScript-appen för JavaScript-ramverket. Och första anropet sker på ett traditionellt sätt genom att användaren klickar på en länk eller skriver in en URL eller någonting. Men sen övriga anrop här då sker ju programmatiskt via det här objektet XML HTTP request från JavaScript-ramverket eller JavaScript-koden hos klienten. Ja, och då skickas ju fortfarande vanliga HTTP-request, men det som kommer tillbaks är inte en hel ny sida utan bara data då. Det som behövs för att uppdatera sidan. Så Ajax-request är ju alltså helt vanliga HTTP-request och inget magiskt med dem.
Och ja, de är ju skickade till en speciell URL, precis som när vi laddar ett helt HTML-dokument. Men om vi nu kör client-side rendering och REST-arkitektur, så är ju den här URL:en förmodligen en URL till en resurs, alltså till ett objekt i modellen. Så ja, request, HTTP-requestet handlar ju då inte om att ladda ett HTML-dokument, utan det handlar om att anropa en av metoderna get, post, put och delete på det objektet i modellen. Ja, och så har vi förstås vår REST-applikation på servern som hanterar det metodanropet. Så det HTTP-requestet ska ju ses som ett metodanrop då. Gör get, post, put eller delete på det här objektet i modellen. Och det är ju det som vår serverapp kommer att göra då. Och som jag sa förut, så REST tillåter ju att vi byter format hur som helst. Alltså vilket format vi använder för att skicka meddelanden och representera tillståndet, det ingår inte i REST på något sätt. Utan tvärtom så är ju en poäng med REST att olika klienter ska kunna ha olika format. Men JSON är ett vanligt och ofta använt format. Ja, eftersom det är hyfsat kompakt och att det är mycket lätt att översätta till och från JavaScript-objekt. Yes, så det var några ord om REST framförallt och hur det används i en webbapp med client-side rendering.